Så där och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi köra ett kul spel, Tony Hawk's Underground 2. Jag tänkte bara att vi ska göra en, ja men typ en random video. Ja, vad fan. Jag vet inte om ni kan höra ljudet i spelet. Jag vet, ljudet verkar ha strulat helt just nu, men ja, det är ett skatingspel. Skitgammalt. Det, ja, det, alltså det är inte så mycket speciellt, det är bara ett skatingspel. Man skitar runt. Vet inte precis vad jag ska göra videos på just nu bara. Så det är därför jag gör en video på det här. Ska se, kommer jag ihåg något roligt trick man kan göra på det här då? Man kan ju göra... Jo, det är den här mappen man kan göra där. Så kommer jag upp här, ja. Så. Så, nej, hej. Jaha, där. Men då måste jag tänka lite. Hur fan är det man inte kommer upp dit? Kan man göra så här? Det kunde man göra. Se. Jag ska bara se här då, så vi kan ta oss hit. Nej. Fucka det upp. Nej, det finns mycket att upptäcka där. Och ja... Om ni inte tycker om att det är svarta kanter, det är lite svårt att göra någonting åt det. För det här spelet är gjort för... Ja, tjock-tv. De förstår nu hur gammalt det är. När det här spelet kom ut så var tjock-tv ganska vanligt. Så att, ja... Jag vet inte vad man ska säga bara. Det är alltså, det här är som sagt ett kul spel. Ja, jävlar. Ja, och man kan ragea med spammar. Jag ska inte berätta vad det här spelet går att ladda ner, för då kan jag få problem. För om någon skulle, om ni undrar vad det här är för version, så säger jag bara att det här är originalversion, köpt spel. Bryr inte om att stå så här, vissa knappar som är på tangentbord. Piracy not okay. Så, nu tror jag inte jag behöver få någon skit för det. Det här är en originalutgåva, säger vi. Polisia är ju Barcelona. Vi ska till en annan mapp efter det här. Jag har inte kommit så långt på just den här saven jag är på. Shit, det där var inte smart. Kan jag säga. Visa lite vad som finns. Vi kör bara free skate. Ja, här är min karaktär i alla fall. Väldigt vacker. Även vi har training och sen Boston. Här har vi Boston. Den här mappen går ju att göra så jäkla mycket på. Det var faktiskt ett tag sedan jag körde den här mappen. Men jag ska se om jag kommer ihåg. Vänta. Just det här går det att skita igenom. Jag vet inte det jag tänkte på. Här borta, här finns det. Ska bara tänka då. Nej. Nej. Jo, så blir en man skickad hit. Sen kan man göra så här. Då åker man över till piratskeppet. Alltså jag är ju så jävla bra på det här. Det märker ni va? Jag är inte världens bästa på det här. Men fan, vattnet. Ja, sen ska vi se. Sen kan man åka in här. Till biblioteket. Och skata. Fan vad det är synd att man inte kan ha de låtarna. För det här känns så fel att lyssna på någon royalty free musik. I bakgrunden istället för... ja, de låtarna som är i originalspelet. Nu så kan inte vi hoppa på en viss sak, men jag tror man kan, heter det, surfa i det här. Jag ska kolla. Så ja. Vad fan var kontrollerna? Ja, vad finns det mer på just den här mappen? Finns, alltså... Jag vill köra så här då, bara för att det ska vara lite mer livligt. Då tar man story mode.
Continue. Nej, nu gjorde jag fel. Ja, jag vet inte fan varför min karaktär heter så, okej. Okay. Change level, Boston. Så, här kan du skata på en jävla ramp med biljäveln och åker. Ska vi se, men fan vad det går bra nu. Sen här. Nej. Här är lite snabbis i tunnelbanan. Why not liksom. Ja, sen kan man ju köra lite olika karaktärer. Det är ju kändisar från den här tiden man ser så. Kända skatare och liknande. I wanna talk to you. Nej. Jag vill inte prata med dig. Okej, jag ska... Jag ska göra något annat trix istället för bara ett samma. Nej, men... Ja, men jag vill inte prata med dig. Men... Ja. Vi tar det här på ett annat ställe. Vad ska vi göra det då? Vi kan ju faktiskt... Åh, jävla så. Den tar en 10-poser, eller? Nej, men... Åh, det var inte det jag tänkte göra, men okej. Okej då. Jag så här. Nej! Åh. Jag hade önskat att jag hade haft en kontroller, säger jag bara nu. Så, nu kan vi... Nej, men vad fan, så trycker jag fel knappar. Tänkte att det skulle vara WOS när det är A och D istället. I am stupid då. Så. Alltså. Vad har vi mer? Vi kan... Vi ska se här nu bara lite snabbt. Jag måste bara tänka. Oh, men det är bara jag så här. Nej, det var inte bara jag så där. Tryckt fel knappar. Hopp. Ja, det här var ju snyggt. Vad fan går det att göra mer på den här mappen? Tänkte jag skulle visa trading-mappen med, för jag har ju den med. Det är ju den första mappen man kör. Men okej, okay, ja, det där är ett tecken på att vi ska testa den. Så, training. Här har vi training-mappen. Den är ju bara liksom, ja, men en jävla stor, typ gammal övergiven fabrik säkert, eller vad fan jag ska föreställa. Alltså, vänta, va? Brö? Vänta. Nu måste jag kolla en grej här. Det här är skumt. Så, aha, jag ska visa training-mappen då på highscore. Play training, så. Tyckte det var lite konstigt att det var igenbommat. Ska visa varför jag tyckte det var konstigt. Här, den här delen finns ju. Aj, fan, det kom inte på den railen. Aj. Som sagt, ge inte mig en skateboard i verkligheten. Det är ju verkligen inte bättre. Den där satt av. Nej, men det går att göra massa jävla tricks här om man vill. Sen kan man ju liksom göra lite såna här fina. Ollies heter väl där. Fan det heter. Nej, manuell heter det, eller vad fan det är. Jag har något sånt. Jag är inte en skater. Jag har en skateboard, men jag är inte en skater. Jag kör där bara för att det är chill. Det är typ därför jag kör där. Ska vi se om vi kan slida hela vägen här. Sen så, så och så. Så, kom igen. Och sen där kan vi hoppa av. 72 000. Bråka inte. Jag hade ju kunnat få mer. Jag hade ju kunnat fortsätta in i det andra rummet med. Jag bara fortsatt i oändlighet, basically. Nu ska vi se. Synd att jag inte har alla mappar upplåsta. Jag kan visa custom maps med bara för att... Why not? Det är alltså... Som sagt, det här spelet är ju mer roligare om man kör själv.
eller med en typ en polare istället för att bara spela in det. Finns säkert någon som tycker det är kul, vad ska vi ta för mapp då? Fun Towers. Ja, vad är något? Ja, som sagt, och sen man kan ju göra sina egna mappar med om man vill det. De som har kört det här spelet när det faktiskt var väldigt populärt, de vet ju redan det, men jag tänker det kan ju vara kul att visa dem som inte har kört det innan. Ja. Fan, vet inte vad jag ska säga i det här bara. Verkar inte som att det är något ljud heller, så att det här måste vara jättestelt, så jag får nog lägga på musik i bakgrunden, och då vet jag inte vad det blir för musik. Förhoppningsvis ska jag hitta någonting som är mer passande än det som jag hör. Jag tror det här blir en kort video, men som sagt, vill ni se något gammalt spel som, ja, om ni är äldre då självklart. Om det säger så här, jag vill se Black Ops 2, som man, i aspekten att det skulle vara ett retrospel som det här är, ja, då skulle jag ju säga att ni är dumma i huvudet, för då kan ni inte vara gamla. Black Ops 2, fan, det är klassisk klassiker. Har man inte kört det, måste man köra det. Samma sak ettan zombie, skitkul. Tvåan zombie också kul, men ja, ettan vinner. Sen World of Wars zombie som var innan det, det var också jävligt bra. Ja, men som sagt, kommentera gärna om ni vill se något gammalt COD. Ja, you name it. SWAT 4. Gå och fixa. Super Mario Brothers. Super Mario Bros. 1. Gå om man vill. Allting går, som sagt. Det roligaste hade varit om man hade kunnat koppla upp en gammal typ Xbox-konsol som man hade kunnat köra spelen på deras originalplattform. Nu gör jag det, säger vi på det här. Ni som inte förstår, ni är för unga. Jag ska inte förklara det. Varför jag måste säga sånt här. Eller så har ni aldrig hört talats om piracy. Pirater och såna grejer och torrenter. Det här är inte en torrent, det är originalspelet. Kom ihåg det. Om någon frågar. Nu har jag sagt det 1000 gånger, så nu tror jag alla förstår. Nej, men jag tror inte jag kan göra så mycket mer content på det här. Skriv gärna om ni vill se säkert det här igen, och då ska jag försöka få med någon på det här. Skriv annars om ni vill se något annat retrospel. Som sagt, ha en trevlig dag. Så hörs vi nästa.